Karlstadkonstnären Marika Autier ställer ut sina akvarellmålningar för tredje gången på Galleri Bergman i Karlstad. Den här gången består i stort sett hela utställningen av verk som hon har arbetat fram det senaste året. Och motiven är målade med få kulörer och består ofta av hus och landskap där ljuset och kontrasterna har en framträdande roll. Det är inte första gången du ställer ut hos Mats Bergman. Nej, det är faktiskt tredje gången. Första gången var 2011 och nu är det 18. Och du får bra respons här? Ja, det brukar komma mycket folk och det är väldigt festligt och väldigt roligt att komma tillbaka hit. Det är verkligen roligt att ha. Och detta har jag jobbat för nu senaste året faktiskt. Så att, ja, jag är glad att få komma tillbaka. Så det är helt nya bilder från året? Ja, praktiskt taget. Det är med ett par undantag faktiskt är det senaste årets produktion. Och ibland senaste halvåret. Och faktiskt en är bara en vecka gammal. En bild. Och den såldes nu. Ja. Vad är det något tema på utställningen? Inte direkt. Men det som jag jobbar med det är ju kontrast, ljus och mörker. Och det som är viktigt för mig det är att få fram ljuset. Alltså i, och akvarellmediet är ju väldigt tacksamt. Som, ska vi säga, som hjälp med att få fram ljuset i bilden. Och jag jobbar ju inte med så många kulörer. Utan jag försöker att begränsa mig. Varför använder du så lite färg då? Tycker du att bilderna blir starkare på något sätt då, eller? Nej, men jag behöver inte så starka kulörer, tycker jag, för det jag vill ha få fram. Jag tycker att jag kan inte gå, så att säga, gå upp i färg för mycket, för då blir det inte riktigt jag. Och det kan ju ha med min personlighet att göra, helt enkelt. Kanske är så att ljuset kommer bäst fram med färre kulörer? Kanske är det så. Kanske är det så, ja. Hur länge har du jobbat med akvarell? Ja, du, det är nog 45 år ungefär. Det har aldrig varit någon annan teknik som har intresserat dig? Jo, naturligtvis. Från början så provade jag ju olika tekniker. Olika medier, eller media. Oljefärg och så, och även akryl. Men kom fram till att det här var min grej då. Så att det har jag försökt att utveckla. Ett snabbare teknik? Ja, det är en snabb teknik. Men det är väldigt, ska jag säga, den är svår. Och bjuder på väldigt mycket överraskningar. Trots, och jag säger någonting som min gamle lärare Arne Isaksson sa, att det krävs ett liv. Och då sa jag till honom att det räcker inte med ett liv. Man skulle ha två liv, kanske. Så. Slänger du många provbilder som du inte blir nöjd med? Ja, det måste man ju göra. Men på senare år så behöver jag inte slänga så mycket. Det mesta blir som jag vill. Det är ju mycket folk här. Vad får du för kommentarer? Ja, det har varit väldigt mycket fina
fina saker som folk har sagt, och det är väldigt roligt. Så jag är glad för det. Tacksam. Och, det betyder mycket. Ja, klart. Och du bor ju här i Karlstad. Är det någon utställning på gång här, efter det här? Ja, det är inte riktigt bestämt än. Men någonting blir det nog så småningom. Men inget är klart. Nej. Det är mycket landskap och sådär. Var tar du inspirationen ifrån? Ja, det är lite olika. All inspiration har vi ju hämtat utifrån resor och så, naturligtvis. Det går ju inte att måla så mycket, eller inspirera så mycket av där man bor. Men jag samlar ju på intryck, och det mesta numera finns ju i huvudet. Så jag har inte så stort behov av att se saker, utan det finns lagrat i hjärnan faktiskt. Använder du musik som inspiration också? Ibland. Men musik kan störa också. För musik är ju, vad ska jag säga, frammanar ju känslor i sig. Så ibland kan ju musiken kanske, ja, störa, som sagt. Och man får inte förlita sig på att det blir, det var någon som sa, rödvin och klassisk musik. Det kan man glömma, alltså, utan det ska vara mycket bra ljus när man målar. Väldigt, väldigt bra ljus. Så ska vi säga, förmiddagstid är ju ljuset väldigt, väldigt bra. Och viktigt är att man har sitt fönster, sin ateljé, åt rätt håll. Öster eller norr. Den här årstiden är det ju fina solnedgångar också. Ja, men så är det solnedgångar. Det är så många som har gjort före mig. Så det är jag inte intresserad av. Även om kanske kvällsljus ibland kan vara någonting som man kommer ihåg.